Hur mår du Plant? Hur mår du? Den är fullfjulad. I magaoni. Explain me the logics. Lyft neråt. Vi kommer hämta dig. Ja. Jag luktar. Ja, nu kör vi kanske. Där är det. Här va? Boom! Oh, hoppa! Träffar jag? Vad här är våran helg? Det är ett jag hoppar ur mitt alltså. Ja, det gjorde jag. Ah, jag blir skit! Ett två dör det. Då är min fråga, vad fan är bäst med skit? Nej, det är alltså lever. Vad det här? Han kryper. Vad? När vi fan, tre jävlar i vägen. Sväng lite vänster, Ulken. Där, ja. Fan, vad nice. Ser du din kropp, eller? Eller flygplanet? Ja, det gör han. Det borde han göra. Bra timma! Alltså, okej, om det är så här. Nej, det är inte så här. Det är en sån. Hurken. Jag fortsätter på att ner framför vägen. Det står en röd sol som ser rätt in ut också. Lever du, eller? Jag står här avsvimmad med 8000.